Okej, nu drar vi. Yay! Åker pulka. Har du önskat att du hade mer snö i ditt liv i Minecraft? Och kanske en realistisk snö? Det har du här! Det här är en mod som är, det kallas för physics mod. Nu har den här modden lagt in snö. Och det här ser ju så jäkla häftigt ut. Jag tror minsann att om jag går i den här nu, kolla på min cap förresten. Cap och mitt svärd! Om jag går i den här, då kommer det att flytta sig. Jajamän, lite grann i alla fall. Så man kan ta sönder snön genom att man går på den. Nu råkade jag spåna. Det här var en ny värld, så då spånade jag här ute bara. Mitt ingenstans. Kan man ta den här snön också? Man kan göra det. Jag kan göra en hög också. Åh, titta, det blir en snöhög! Det blir en snöhög så här! Alltså, det ser inte ut som Minecraft längre. Det är så roligt. Kolla här, vad fint det är. Det här är liksom ett snölandskap. Jag hade sån tur som fick spåna i det här landskapet nu också innan. Om vi tittar då på de här bergstopparna så ser det inte så jättebra ut. Men det ser i alla fall lite coolt ut. Det ser ut mer som marshmallow. Vad händer här förresten? Om jag åker in de här, vad händer då? Är det block här? Ja, det var snöblock kanske. Gud vad coolt det är. Shaden som jag använder heter, jag kan visa, det är många som kommer fråga om det. Den heter Complementary Shaders. Och det här är alltså för Fabric. Jag kör Fabric. Eftersom fysikmodden var för Fabric. Och det funkar jättebra ihop med den här shaden. Så om vi tar och letar reda på några mer bergstoppar. Det finns så här. Locate biome. Snowy slopes kanske. Kan vi kolla om vi hittar något sånt. Där har vi en. Åker dit. Och sen är jag inne i marken. Så vi åker uppåt. Oh my god. Kolla. Kolla vad fint. Det här. Åh! Det ser ut som något helt annat spel nu. Kan vi åka. Kan vi åka pulka här på något vis. Det är hoppande jätte där bort. Okej, nu drar vi. Yay! Åka pulka. Typ. Det går nästan bra. Det är rätt coolt faktiskt. Undra om vi kan. Ja, det där ser ascoolt ut. Wow. Det här har de gjort bra. Det är inte som försämring heller på FPS någonting tycker jag. Jättekult gjort. Nej, nu fryser jag. Det är frysis. Frystiden. Nu åkte den ner. Kan man se mitt spår här nu? Typ. Kan man se vart jag börjar här uppe? Jag undrar dessutom om här börjar jag. Om det snöar. Om det läggs på mer. Weather rain 10 000. Alltså det tar ju tid i och för sig. Men åh, fint. Det här blev ju jättefint. Visst känns det inte som Minecraft längre. Det känns som någon så här high definition klon. Men det här är vanliga spelet. Wow! Alltså. Fantastiskt. Norrsken. Det känns som att jag är hemma hos Danne i Norrland. Åh, saknar Danne. Visst är det fint? Norrskenen sträcker sig över hela himlen. Vad händer om jag sätter en torch här nu då? Borde det smälta först och främst? Här är mitt hål jag gjorde förresten. Jag gjorde ett hål rätt ner. Men om vi sätter här lite facklor. Då lyser det upp lite grann. Så kan vi se det. Och norrskenet. Oh, fint. Där smälter det. Det gick det sönder här. Jag skulle hitta en by här. Locate village. En snowy village kan jag glömma. Där har vi den. Hittar vi någon här? Innanför. Ja, titta. Nice! Gud, det var vilken mysig julkänsla det blev nu. Förutom det här då. Det här hände väl inte på julen precis, att det kommer in zombies som folk börjar slå sönder. Men det här var ju otroligt häftigt. Jag ska bara lysa upp här lite grann. Hej katten. Är det inte kallt när du går här i snön? När katten går där så försvinner snön också, ja. Coolt. De här husen såg ju faktiskt väldigt, väldigt mysiga ut. Måste säga. Jättemysiga. Här ser man ju in i huset. Det är inte så coolt kanske. Oj, det var inte meningen. Oh my god, det tog sönder hela huset. Det var inte meningen. Okej, okay. Sorry.
Sorry lilla vännen. Ska bara smälta ner ditt hus här. Vad har du förresten? Ta ditt bröd. Här, ta det. Slänga ut det i ansiktet på det. Titta på brödet. Dum huvud. Okej, ta ner din vägg här. Nu ramlar det en massa snö i ansiktet på det. Ja, det här är ju en riktigt cool mod. Tyvärr kan man inte rulla snöbollar. Det vore coolt om man kunde göra det. Man kunde börja med en liten boll och så kunde man rulla liksom så det blir jättestora snöbollar. Men jag tänkte om man skulle prova att göra typ en snögubbe kanske. Det borde ju passa bra här ute i landskapet med den här byn i bakgrunden. Så vi kan börja med att göra en snögubbe här. På något vis. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vad var det som... Jaha, det är den där som håller på att skugga sig. Jag ser skuggan här på den. Bara flaxar med jättemycket. Sådär. Typ så här ser den snögubbe ut tydligen. Kan du vara tyst, katten? Ska du gå iväg nu? Gå iväg i snön. Lek och lek. Så här ser snögubbe ut och jag har kopierat den i ett structure block så vi kan sätta ut den lite överallt. För jag tänkte nämligen att varför inte leka lite med det här nu? När vi ändå har fysikmodden med oss. Nu vågar jag ju kanske inte sätta in... Om jag slår sönder här, då kommer ju snögubben gå sönder helt. Vi kan prova. Ah, inte så mycket. Okej. Nej, det gick inte sönder uppe. Okej. Let's go. Let's go. Okej. Det där var rätt satisfying. Vi tar och sätter ut en till snögubbe. Så det enda vi behöver göra är att sätta ner ett block typ där. Ladda in snowman. Load. Då borde det komma fram. Nej, det gjorde det inte. Snowman plus... Varför? Arg! Måste bygga upp en ny snögubbe. Okej, det var ingenting. Den hade laddat positionen så att den skulle förbereda. Och sen skulle jag tvungen att acceptera. Okej, den är här. Så jag kan göra flera snögubbar bredvid varandra. Hur bred är den här? Den är... Hur svårt att räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så typ... Där kan jag ladda in snowman. Och sen load. Och load. Oh! Där. Okej. Den kom så istället. Jag tänker att vi... Vi går in här. Någonstans. Om vi bara får bort de här partiklarna. Åh oh, nej. Så kan vi spränga upp hela snögubben så här. Jag trodde den var avrundad. Men det är ju snön som gjorde det. Vi gör så här. Ja, men sen kan vi bara täcka igen ju. Med snö. Så vi täcker så här. Så täcker vi igen. Ingen kommer märka någonting. Okej, okay, let's go. Ja, oh, det är fint. Det är fint. Vad roligt det här var med snögubbar och spränga upp dem. Det här är lite roligt för att det här är ju en jättefin varm skog. Och sen bara vänder man huvudet hitåt. Och så liksom höga berg med snö. Jag tycker det är jättekult det här. Det är så smooth. Det här ser inte jättesnyggt ut kanske. Men man blir lite sugen på marshmallows, det må jag säga. Ska vi spåna fram en snögubbe här eller? F. Nej, vad trycker jag på? Måste in här, så. Creative mode. Så! Nu är det bra. Vi tar och spånar fram en snögubbe här. För det är alltid coolt. Så. Och så snowman. Load. Så! Här har vi en snögubbe. Det är coolt. Så kan vi faktiskt ta bort den här sträckan bara för att få bort. Åh nej! Få bort den äckliga sträckan. Så det blir lite mer... Immersive. Lite finare. Ta en bild på det här. Eländet. Zooma in lite. Så. Kanske blir en tumnagel, jag vet inte. Kanske. Fick ni julkänsla av den här videon? Det var inte det jag ville åstadkomma, men ifall ni fick det. Ja, men vad bra. Ta och spränger upp den här skiten. Jag tycker det ser coolt ut. Vi ser det coolt ut. Det var att det går inte sönder här uppe. Nu. Där, tack. Alltså det ser ju så dumt ut om man bygger så här. Det blir som en snömask som sticker upp i marken. Men nu, om jag nu tar bort det här, så kommer det ramla ner här också. Va? Vilket ser ganska coolt ut. Det där var ett fränt. Okej, vi kör över skogen här. Så vi tar upp en pelare så här. Och sen bara dra oss utåt hit.
Awesome! Okej, okay. Och nu ska vi lämna ett spår av... Alltså, gud vad dumt det. Ett spår av snö över skogen här. För att testa fysiken. Åh! Oh. Härligt! Härligt! Och så ska det lägga sig partiklar här nere också. Det ser så coolt ut med den här shadern. Kolla! Det snöar! Jag fick det snöa! Den här shadern har ju ray tracing i sig med... och det är att den skapar mer verklig verklig snö. Eller verklig, vad säger jag? Verkligt ljus. Jag är sugen på att spränga upp det här berget. Emerald? What the hell? Okej, jag är sugen på att bara typ bygga ner här. Lite närmare här kanske. Bara se när det sprängs ut en massa snö. Så vi tar oss ner här. Och sen... ska vi typ tända eld härifrån. Här kan vi tända eld. Sen måste jag ju... så seg det. Sen måste jag ju snabbt ut, tänker jag. Flyga upp där kanske. Okej. Okay. Let's go! Nu sprängs det! Det blev inte som jag hade tänkt, men det såg coolt ut ändå på något vis. Jag älskar att spränga saker med fysikmodden. Snön blir ju liksom inte så jättemjuk när den sprängs. Men ändå så... jag hade velat att den inte blev så här blockig, om man säger. Så att det fortfarande var snö som bara flög ut åt alla håll. Vi spränger upp den här geten. Stå kvar där, geten. Stå kvar där. Dumme get. Det här har varit ett kul experiment. Den här snöfysiken är ju helt ny för mig. Jag såg att den hade kommit ut bara för några dagar sedan här. Så jag var tvungen att testa det, hur det såg ut. Och ja, det här kommer nog funka sen. När man väl spelar med fysikmodden och bara kör med den. För att det ser rätt coolt ut. Och det är mjukt. Och det känns inte alls lika blockigt när man väl kommer till snöbiomerna. Jag hoppas de gör så här på fler olika saker också. Vi har ju redan fått den här vattenfysiken. Jag tror inte att det går att göra så där, va? Och hälla och få verkligt vatten. Nej, men man kan ta en cauldron. Och hälla vatten i den. Jag tror det var så här man gjorde. Sen tar man sönder den och då kommer det ut verkligt vatten. Det här har jag visat i en annan video. Så vi lägger det så här. Så att det finns potential i det här. Att få att det blir riktigt coolt. Jag skulle vilja haft det i sån här, i hav och sånt också. Men jag tror inte vi kan ha sån tur, va? Redstone. Ni visste att det skulle komma. Så. Oh, okay. Nice. Ja. Tack för att ni kollade. Det finns ju en länk till fysikmodden om man vill testa den. Just det här måste man tyvärr betala för. Man måste komma med på skaparens Patreon för att kunna testa snön och vattnet och allt det där. Men ni kan inte kolla på videon istället för att betala, för att ni kanske inte vill göra det. Ha det bra, ses imorgon.